tam. Okej, okay, så där var det. Alltså där är inte jag. Han räcker bara slå han. Åh, jag klart att ta med pistol. Yes! Han har en molotov på sig köket. Fan. It's insane. In front of me? I see them. Yeah, okay. Yeah, they won't go up there. Yeah, I see. Yeah. I was sure you guys were in there, so I just went in and he was sitting there with a shotgun aiming at the door. That a cunt he is. He's upstairs, just go fuck him. There's a guy on the east side of the house. He's in the end room, I think, straight ahead. I'm pretty sure. Oh, my hero! Fuck, Stefan! Oh, oh my hero. God! I see, you see him? Oh, he's coming! Fekta den ena. Good job. Bandages for you if you don't want to go on. Oop. Shit. Good job. I'm by. Hur mycket granat är för säkert att köra? Åh, oh, fotvägen! Jag slog han, för jag har inte vapen. Jag har inte vapen ännu. Kan jag loota? Åh, oh, där fick jag. Jeg skylder på deg. Åh, en til som skylder på meg. Åh, der var han. Jeg fikk den. Faen, oi. Ja. Det er steg på den, ja. Da må han springe, ja. Han sprang inn i huset der, ja. Ja, det fikk han. Vi ville lest i jungelen og var 5 sekunder lei. Det er selvmord.